Ja, men jag Mår... jag har varit väldigt glad då. Jag gillar låta själv eller liksom jag har inte känt mig så orolig liksom. Det känns bara kul att, den... att andra också får lyssna på det. Ja. Och nu så när man är i efter fem studion det är faktiskt första gången du är i våran studio. Det är vi mm. som sagt var väldigt glada för då får man eh, luta sig tillbaka lite till en början så jag slappna av. <här> <här> Och så lämnar vi över till Henrik för han ska berätta lite mer om jag om det. <här> nej, var inte nervös. Nej, nej, nej. Vi är snälla. Vi började med att konstatera att den här bilden tyckte du var okej. Okay, för Den är ganska nytagen. På ja. dig. Här är, har vi en lite äldre bild på dig när du verkligen gör Nej, själv gud. för namnet och Little Jinder. Här är du tillsammans Nej, men med gud vad din storebror. Ja, den är fin, absolut. Ja. Det är bara att konstatera att Hon växte ju rakt in i en musikfamilj. Pappa Björn är polis, men också en hejare på klarinett. Och hennes mamma är ju ingen mindre än Åsa Ginder, svensk riksspelman och starkt sammankopplad med sin nyckelharpa. Så här såg det ut när de gästade Nyhetsmorgon 2012. Nej. En mor och en dotter i musikbranschen. Åsa och Josefin Ginder eller lill Ginder som du kallar dig. Ja. Är det ditt artistnamn? Ja, det blev så när jag bodde i England. Så brukar jag brukade kallas för det. Det blir lite konstigt när man går hem. som att... Fast det borde vara smickrande för dig, också. <laughs> ja, på ett sätt. Och på ett sätt det är det lite så där... Vad då blir jag H? då? <laughs> <Little Linda>. <laughs> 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 Och Josefins musikresa den tog sin början när hon som 20-åring upptäcktes av ett skivbolag på sidan Myspace. Och 2008 då släppte hon sin första EP. Vi var tvungna att googla på det. där. Polly Vad säger man? Polydron. Och det är en? Jag tror att det är en åttkantig figur, på något vis, men jag vet ingenting om matte. Det var jag, det jag fick upp. när något jag, bild jag det är det. Fall. Fall. Mm, pretentiöst och bra. Så. <laughs> men det var ju år 2014, med albumet Little Ginder och låten Vita bergens klockor som Josefin slog igenom på allvar. Och det här var frukt på Grammy-skalan året därpå. För årets pop går till Little Jinder! Ja, underbart att se. Och 2016 då såg jag henne i Så mycket bättre tillsammans med ett helt gäng artister, Tommy Nilsson, Danny det var Magnus Carlsson, bland andra. Och Efter den där sommaren på Gotland så blev Josefine Ginder ett välkänt ansikte. för hela svenska folket. Nu ska vi räkna lite då. Totalt så har det blivit eh, inte mindre än fem album. Eh, vi snackar fyra Grammy-nomineringar, varav en vinst och en Peter Guld-statiet. År 2020 då berättade Josefin Ginder att hon fått en son. Och hon skrev så här. Ni frågar massa om bebisen. Jag blev mamma för två veckor sen. Det största som hänt. Hen är det sötaste som går på den här jorden, men jag är ingen mammablogg. <laughs> Och efter det här så följde ett kortare uppehåll, ifrån musiken men nu får vi äntligen nya låtar. att nynna på För idag så släpps alltså den nya singeln Solnedgångar. Ja, det var ett eh, litet eh, arkivgräv. Pustar du okay. ut nu? Jag är jätteröd i ansiktet. Är det, det? Men, men är, det, är, det, är det jobbigt eller är det härligt att blicka eh, tillbaka? Ja, men det är väl ganska jobbigt. Är det ja, men jag, vet, ja, jag tycker det känns... Eh, Ja, ja, ja. Mm. Men du, har, alltså, du har ju, du har ju liksom fantastiska prestationer. Och det är nomineringar, och statuetter och lite tårar hos mamma. där också. Mm. Jo, alltså, så du har ju, du har ju Det var väl inte kort. så farligt, men det är väl alltid mm. bara vidrigt att se sig själv. Nej, tyvärr. <laughs> men du, Nu har du ju släppt ny musik mm. och eh, jag vet att du, du känner själv att du har utvecklat stilen lite grann. Tagit lite tagit kliv. Kan du, kan du berätta vad du har velat göra? Uh, ja, nej, men jag bestämde mig efter min för, ja, den förra skivan på svenska, som hette Hej också eh, att Jag, var ganska trö alltså, jag har ju producerat och skrivit musik själv i ganska stor utsträckning. Och det har varit en ganska ensam process med mycket, framförallt mycket jobb. Eh, och efter förra skivan så kände jag liksom att jag, jag var ganska trött på det sättet att jobba på. Och behövde verkligen en paus. För det gjorde jag tre album på ganska kort tid och lättnade lite på allt möjligt. Men, och sen under den här pausen, då de här två åren, när jag liksom har tagit ett kliv tillbaka och liksom bara försökt granska mig själv typ, vad det är jag tycker om i musik och var är, liksom, varför har jag har gjort saker på det här sättet, så insåg jag att jag liksom har haft ett behov av att bevisa för mig själv och för liksom omvärlden att jag kan själv. Och liksom. När jag släppte min första skiva så. Fanns det inte så mycket svenska kvinnliga producenter ens överhuvudtaget. Och liksom, det var en sån här grej för mig som jag hakat upp med på. Att jag liksom... Hade visat, jag kände att jag har inte det längre. Och så funderade jag på så här, Men vad jag tycker är kul? Och, och då är det egentligen bara att spela med duktiga musiker. Det är det jag tycker är kul. Och skriva låtarskatt. Men det gör jag ju alltid ändå liksom. Så då bestämde jag mig bara för att eh, inte liksom... Var så själv i den här skivan, utan bjuda in folk och spela in liksom allting live. Okej, i så så, så mer, mer tillsammans med ett band? Exakt. Helt enkelt. Så Jag skriver ah. låtarna och sen spelar in dem i studion med ett gäng sköna gubbar. <laughs> hur har det varit? Nej, alltså, så jävla kul. Um, jätteutvecklande också för mig att samarbeta, och liksom... Um, Ja, men jag vet inte, jag, känner, jag har blivit en genuint liksom, lyckligare person av oh, att gud, vara, ja, men att ja. inte vara så uh, själv, bara. Så att för mig har det här varit liksom. Det är inte varit så nervös idag när låtarna har snaps, för att det känns inte bara som att det är mitt fel, utan det är alltså bandets <laughs> fel, om det inte kommer bra. <laughs> så jag är så, ja, jag är verkligen, äm, jag känner mig äm, inte så tungsint Nej, men gud vad, här, vad härligt, mm. och, och du, som du sa själv, du producerade allting tidigare eh, på, e, på e, för e, för egen maskin, eh, och det var lite mer elektroniskt sound, nu är det kanske, är det, är det, är det så att det går lite mer åt, åt mammas håll nästan här? Eh, nej, det gör jag väl inte. Men däremot så hörde jag en vän som satt med mig och har fått lyssna lite på musiken innan eh, som sa att Gud, man hör verkligen folkmusiken i dina melodier. Då blev jag så himla glad för. för det, märk eller det är inget jag tänker på själv eller liksom känner att jag hämtar kanske så mycket medveten inspiration ifrån. Men jag blev väldigt rörd över att liksom det är ändå min uppväxt att ha varit i mammas musik, har präglat mig såklart mm. jättemycket. Och att det går igenom, fast jag inte har tänkt på det så. Ja, det, mm. det gjorde det. Jag fick det var en, väldigt, fick en jättefin känsla av det. Mm. Så det, Inte att det kanske låter så folkigt, men det finns nog absolut ett vemod där som, som har med folkmusiken att göra, och att jag har växt upp i det. Mm. Vad, vad fint. Att det känns så. Men sen har det också hänt ganska mycket privat. Jag menar, ja, du är ingen mammablogg, men du har blivit mamma. Ja. Och då har Du har separerat så du är också då ensamstående. Ja. Ja, hur är livet nu? Um, ja, men, det, som alla som är själva med ett barn... så är det ju... Uh, alltså jag är ju inte själv jämt. Vi är 50–50. Jag har ändå ganska förspänt. På ett sätt. Um, men det är ju mycket, såklart. Uh, och jag känner lite så att så här, varför är det ingen som rullar ut en röd matta för mig varje dag? För att jag liksom klarar av att hålla ihop allting på något sätt. Uh, men uh, det ger ju mer än vad det tar då, att ha barn. Så att det är helt lugnt. Och vad har du lärt dig om, om livet? Det som har hänt, eh, ja, dels att, ja, att bli, bli förälder, det är ju bland det största man kan vara. Med om. Det skrev du ju själv. Men vad har du lärt dig om, om livet, känner du? Ja, men det är en så himla stor fråga. Det alltså, är svårt att svara på så där Men jag, tror att en sak som jag verkligen fick lära mig var att man förändras inte så mycket –bara för att man får barn. Jag känner mig, väldigt på både de bra och de dåliga sätten- i stor utsträckning mig som mig själv. Och att det var ju någonting man verkligen fick ta tag i då. Och typ faktiskt skärpa sig på vissa plan eller bearbeta saker. För att det löser sig inte av sig självt bara för att man får ett till ansvar typ. Um... Vad tänker du på då? Mer specifikt. Um... Nej men att... Jag kan ha lite depressiva sidor och bli väldigt ledsen i perioder och sådär. Och det funkar ju liksom inte när man måste ta hand om ett barn. Och innan så kanske jag kunde liksom... Sök, liksom fly från det väldigt mycket in i, i andra saker, men det går ju inte längre. Och det fick man ju lära sig liksom. Jag trodde väl att det typ skulle lösa sig för att man fick ett barn, att det liksom, då försvinner allt jobbigt. men så är det ju inte. För då får man ju liksom bara det är, ta tag i sig själv och liksom göra det arbetet. Mm. Och hur har det varit? Eh, jo, men... Eh, alltså, det har väl varit eh, nyttigt och, eh, och svårt. Men, men mestadels... Ja, men alltså, det är ju skönt att känna att man rör sig framåt i livet. Att man inte är samma person. Att man inte står kvar och stampar och känner sig som en 25-åring. Liksom. så jag, jag tycker väl det hela att det känns bra liksom. att, jag är på en annan, att jag är på en annan plats. Och... Lite som När du nämnde musiken också då, att du har släppt lite av det, av det tungsinnade. Att det –Sinnad Hör ihop känner du? Musik i sig kanske inte är så lätt. Sinnad ska jag inte <laughs> säga. Då. Men, men jag använder ju fortfarande musik i sorts utlopp för jobb, jobbiga saker. Och liksom, det är väl där jag kanske bearbetar mig själv eh, mest. Men jag, själva alltså skapandet har jag liksom hittat ett, ett lättare sätt att jobba på än vad jag gjorde innan. Och det är sjukt, men jag förstår liksom inte folk som pratar om att de blir så trötta av att vara barn. Jag har haft så mycket energi eller med alltså. För att jag är inte fäster fem dagar i veckan. Så jag är så, så pigg. Alltså det är helt sjukt. Det där var receptet. Ja, alltså jag säger det. Det är liksom jättebra med barn. Man får så mycket tid och energi.